Ikväll tog Alvik Stockholm emot Solna i Fryshuset. Nina Baresso och Alviks nyckelspelare som tillfrisknat i rekordfart spelade ikväll med en hårt tejpad fot. Kanske lite galet med tanke på att hon så sent som för 3 veckor sedan fick beskedet att ledbandet var av. Jag försöker koppla bort skadan, utan när jag är på plan så är jag hel, annars är inte jag med. Gästerna Solna är blott spelas bort medan hemmalaget drar på sig allt för många onödiga fall som missar enkla poäng. Här sätter Linda Engberg sin första 3-poängare 7-12 till Solna. I den andra perioden gjorde Nina, André och Alvik spelar upp sig. Men Solnas Kari Koffman både blockade och plockade poäng och var mycket svårstoppad under korgen. Och var en bidragande orsak till att Solna i halvtid ledde med 7 poäng. I Solna stämmer allt medan försvarsspelet inte var lika lysande i Alvik. Slutminuterna blir rafflande och Alvik får flera straffkast emot sig. Och när Linda Engberg sätter sin 5:e 3-poängare med minuten kvar att spela i matchen avgjord. Solna tar sin andra seger mot hemmalaget och vinner till sist med siffrorna 63-68. Och mer sport i sporten strax.